pica dol. Det är fast hans, vet du, skridskoskydd.
Nu ska vi av! Ja, det var skydden som satt fast i benskydden.
Jag lurar pucken till dig. Mål!
Rasmus! Rasmus, komm! Cola och Red Bull. Jag skojar bara. Det är vatten här. Vart är din flaska då? Den är här. Den är här. Thank you.
min bok. Pappa! Pappa!
fråga Adde. Han har vatten. Nej, jo, han... de är min egna. Nej, du får där. De smutar i munnen. Då kör vi samma sak.
lite kvar bara. Nu behöver jag dricka vatten. Ja, du får ta efter sen. Måste köra nu med träning. Ja. Jag ska dricka vatten. Jag ska in där.
Oh,
missade en boll. Du var baken. Du måste titta vart du åker. Ditt myggbett. Åh, han fick ont i sitt myggbett nu, grabbar. Har ni någon kylspray? Han fick ont i sitt myggbett. Jag vill smälta. Han tar lite smä. Nej. Jo, älskling, kom. Nej, jag har ingen snö. Okej, okay. Men du får vila lite. Ska du vara här eller? Här då. Du får inte förstöra. Nej, jag är här. Ja, men sätt dig på sig och vänta då. Nej. Får du vänta i båten? Inte där. Han fick ont i sitt myggbett. Thank you.